Hallå där! Välkommen till min nystartade lilla kanal Free Souls. Jag brinner, verkligen brinner för en bra folkhälsa. Och jag har gått en del utbildningar inom den komplementära medicinen och varit verksam i friskvårdsbranschen som bland annat kroppsterapeut i hittills ungefär 18,5 år. Och jag älskar andlighet. Det har jag gjort så länge jag kan minnas. Och jag tycker också att vetenskap är väldigt intressant. För mig finns det ingen motsättning mellan andlighet och vetenskap. Tvärtom tycker jag att det hör ihop. Och jag tror att vetenskapen går mycket fortare framåt om vi har ett öppet sinne och tänker utanför boxen. Så det är utgångspunkten för den här kanalen. Och jag kommer att prata friskvård, andlighet och vetenskap i en salig och förhoppningsvis intressant röra. Så vi kör igång! Och det här första klippet tänkte jag prata om vad vi är. Vad vi människor i grund och botten i essensen egentligen är. Och då har jag stött på en del som verkar ha uppfattningen att vi är en kropp. Kort och gott bara en kropp. Att vi föds, lever och dör och sen är det finito spalios. Sen finns vi inte mer. Och så har jag stött på en del som verkar ha uppfattningen att vi är en kropp som har en själ. Och själen symboliserar jag i form av ett hjärta. Och nu kommer vi till uppfattningen som jag har. Nämligen att vi är en själ som har en kropp. Våran själ har gått ner i en kropp i det här livet. Och lever i symbios och samklang med den. Och det är det som bildar den individ, varelse och människa som vi är här och nu. Och våran själ har gått ner i många olika kroppar i många olika liv. Och alltså då bildat många olika individer i många olika liv. Och våran själ har faktiskt till och med varit med och planerat och bestämt till vilka olika liv, kroppar och sammanhang den ska. Och mer om det, om reinkarnation och tidigare liv, kommer jag att prata om i något annat klipp framöver. Men vad är då en själ för något? Ja, som jag ser det så är det som en energivarelse. Och den är stor, kraftfull, kärleksfull och faktiskt odödlig. Och hela själen är inte i kroppen, utan en del är utanför. Och min uppfattning är att det är det man inom andligheten brukar kalla det högre jaget. För den delen har mycket bättre kontakt med det den kommer av och tillhör, det vill säga universum. Den del av själen som är i kroppen, den har vanligtvis lite sämre kontakt och är lite mer avskärmad hos de flesta av oss. Åtminstone som det är idag, ska jag tillägga, för jag tror att det är på gång en förändring när det gäller det. Men vi kan som det är idag komma i lite bättre kontakt genom att gå ner i djup avslappning, så kallad meditation. För då kan vi komma åt vårt undermedvetna. Och det har lite bättre kontakt. Så där kan man till exempel komma åt minnen från tidigare liv och annat. Men i det vanliga medvetna tillståndet, där har vi som sagt, som det är idag, vanligtvis lite sämre kontakt. Och kroppen då? Med sitt kött och blod, alla sina organ och alla sina funktioner. Ja, den är ju såklart jätteviktig för våra liv här på jorden. Så det är väldigt viktigt att vi tar hand om den på ett bra sätt. Att vi ger en bra mat, vitaminer, mineraler och att den får lagom med rörelse, vila och sömn så att den kan må bra. För då kan vi som individ må bra. Och då kan vi som själ, det vi i grund och botten är, må bra. Och vi ärver också en himla massa bra saker via kroppen som vi behöver på en massa olika sätt. Vi får med oss arvsanlag och DNA från våra förfäder. Och vi ärver också en del saker som kanske kan upplevas som lite mindre bra. Men på det stora hela så är det väldigt bra och viktigt. Och ett exempel är immunförsvaret.
allt det som våra förfäder har stött på i form av virus, bakterier och annat, och som de har bekämpat och besegrat och skapat ett skydd emot, ja, det får vi med oss via kroppen och arvsanlaget. Så om vi stöter på ett virus som de har stött på, ja, då får ju vi lätt att besegra det. Men om vi stöter på ett virus som de inte har stött på, ja, då får ju våra kroppar med sitt immunförsvar bekämpa och besegra det och skapa ett skydd som sen kan skickas vidare till kommande generationers kroppar. Så immunförsvaret är ett väldigt fint, raffinerat och fantastiskt system som är nedärvt sedan generationers generationer. Och det är väldigt, väldigt viktigt att vi vårdar och värnar det och tar hand om det på ett bra sätt. Och mer om immunförsvaret kommer jag också att prata om i något annat klipp framöver. Men våran själ har ju alltså gått ner i många olika kroppar i många olika liv. Och när ett liv är till ända, ja, då dör ju kroppen. Men det gör inte själen. För den är ju som sagt odödlig, så den lever vidare. Det vill säga vi lever vidare. Och kroppen, den har fysiskt sett 2 olika kön som vi har kommit att kalla det här på jorden. Och observera att här pratar jag rent biologiskt vilka 2 olika kön det finns på de kroppar som vi som själ kan gå ner i. Hur man känner sig och vad man identifierar sig som, det är en helt annan fråga och det är inte det jag pratar om här. Utan vi som själ kan antingen gå ner i en blivande kvinnokropp med könskromosomerna XX. Och den har som bekant en snippa, en livmoder, 2 äggstockar och ägg. Eller så kan vi gå ner i en blivande manskropp med könskromosomerna XY. Och den har som bekant en snopp, 2 testiklar och spermier. Och att jag säger blivande kvinnokropp och manskropp här är ju för att när vi föds så är vi ju i bebiskropp. Så det är ju inte riktigt en kvinnokropp eller manskropp än, men det har ju potential att bli det. Och det finns en liten procent som föds så kallat tvekönade. Där man inte riktigt kan avgöra om det är en blivande kvinnokropp eller manskropp. Men det är väldigt, väldigt ovanligt. Så det vanliga är ju de här 2 alternativen. Och varför finns det då de här 2 alternativen? Varför finns det 2 olika kön på de kroppar som vi kan gå ner i? Ja, främst är ju det såklart för fortplantningens skull. För att människorasen ska leva vidare och för att det ska skapas nya kroppar som det kan gå ner själar i. Men jag är också av uppfattningen att det faktum att det finns 2 olika kön också har väldigt stor betydelse för våra många olika upplevelser i våra många olika liv här på jorden. Men främst är det ju som sagt såklart för fortplantningens skull. Och både kvinnokroppen och manskroppen har både feminin och maskulin energi. Den mörka feminina energin kallas yin. Och den ljusa maskulina energin kallas yang. Yin och yang, det känner säkert de flesta er. Så den vänstra sidan på alla kroppar har feminin energi. Och den högra sidan på alla kroppar har maskulin energi. Och det här tycker jag mig se på min egen kropp. Jag tycker till exempel att när jag tittar på mig själv i profil så ser jag lite mer feminin ut på vänster sida än vad jag gör på höger sida. Och jag tycker att min vänstra hand ser lite mer feminin ut än vad den högra gör. Det är några exempel på min kropp. Och jag inbillar mig att det finns kanske fler där ute som kan se skillnad på sidorna på sina kroppar. Och individer med kvinnokropp, de styrs till den största delen av de kvinnliga könshormonerna östrogen och progesteron. Vilket gör att den feminina energin blir lite mer aktiverad än den maskulina energin. Och individer med manskropp styrs till den största delen av det manliga könshormonet testosteron. Vilket gör att den maskulina energin blir lite mer aktiverad än den feminina energin.
Så det är könshormoner som är med och styr och har del i att individer i kvinnokropp ibland kan uppfattas lite mer feminina och att individer i manskropp ibland kan uppfattas lite mer maskulina. Men det här varierar väldigt mycket. Och lika många individer som det finns på det här jordklotet, lika många olika sätt finns det att vara. För vi är alla helt unika varelser. Ingen är den andra lik. Inte ens enäggstvillingar faktiskt. Ja, de har likadana kroppar för att de har samma DNA för att ägget delade på sig. Men de är två olika själar. Så alla är helt unika varelser. Och meningen är att vi ska vara de vi är. För när vi är de vi är, då bidrar vi med det som det är meningen att vi ska bidra med till världen. Och när vi är de vi är, så mår vi som bäst. Och när alla mår som bäst, ja då mår ju världen som bäst. Så det här är en fantastisk win-win situation. Och det är så det är menat att vara. Och här skulle jag vilja inflika något som i alla fall jag upplever hänger kvar. Nämligen som någon slags gamla stereotypa könsnormer. Som är skapat av mänskligheten själv. Under tusentals år känns det som. Och som har präntat in i vårt medvetande som två olika mallar upplever jag. En mall för hur man ska vara när man har kvinnokropp. Och en annan mall för hur man ska vara när man har manskropp. Och de här mallarna, de är ju jättehemska och brutala. För hur många individer passar egentligen in i dem? Risken finns ju att vi jämför oss, undermedvetet jämför oss med de här, att vi jämför oss själva med de här mallarna. Och risken finns ju också att vi bedömer varandra utifrån dem. Och då är ju risken stor att väldigt många individer kan känna sig väldigt fel och må väldigt dåligt. Och det är ju fruktansvärt. För det här är ju egentligen en gigantisk illusion. Det finns ju egentligen inga mallar för hur vi ska vara. Så låt oss ta de här illusionsmallarna och kasta iväg dem till historiens soptipp där de hör hemma. För ingen av oss är ju fel. Vi är alla precis rätt. Och med precision exakt de unika individer som vi är menade att vara. Och nu kommer jag till något som i alla fall jag tycker är väldigt viktigt och som jag tror att det tål att tänkas på. Nämligen att själen har inget kön. Den har precis som våra kroppar både feminin och maskulin energi, yin och yang. Men den har ingenting mellan benen. Och eftersom vi alla i grund och botten egentligen är själar, så har ju ingen av oss egentligen något kön. Vi har ju alla, som jag beskrev tidigare, levt i många olika kroppar i många olika liv. Och faktiskt både kvinnokroppar och manskroppar. Flera gånger om. Så vi har ju alla upplevt att vara både kvinnoindivider och mansindivider massvis med gånger. Jag har själv via meditation, som jag nämnde tidigare, kommit åt mitt undermedvetna och minnen från tidigare liv. Och jag har levt i både kvinnokroppar och manskroppar. Och jag uppfattar det som att det är så för oss alla själar. Men då kan man ju fundera lite där. Då själen inte har något kön och vi i grund och botten i essensen egentligen är själar.
hur kan det då komma sig att det finns individer här på jorden som upplever och känner att de är i fel kropp med fel kön? Ja, det finns säkerligen massvis med olika scenarier då det gäller det. Men jag tänkte nämna några som jag tror att det kanske skulle kunna bero på i vissa fall. Om vi då tänker oss som första scenario att vi har en själ som i ett nyligt liv har levt till exempel i en manskropp som mansindivid. Ja, kanske till och med flera liv nyligt i olika manskroppar som olika mansindivider. Och så ska den själen i det här livet gå ner i en kvinnokropp. Alltså den motsatta kroppen med det motsatta könet. Då kan jag tänka mig att det skulle kunna hänga med som en känsla för den själen som gör att den känner att den är i fel kropp med fel kön. För i det vanliga medvetna tillståndet, där raderas faktiskt vanligtvis minnet om allt som har hänt innan vi går ner i en ny kropp och ett nytt liv. Och det finns en anledning till det. Och det kommer jag att prata om i det här klippet om reinkarnation. Men som sagt, i det medvetna vanliga tillståndet, där kommer vi ju inte ihåg vad som har hänt innan. Så det skulle kunna vara ett scenario. Och ett andra scenario skulle kunna vara det jag nämnde tidigare, att vi som själar faktiskt har varit med och planerat och bestämt till vilka olika liv, kroppar och sammanhang vi ska. Så det skulle, hur känsligt det här än är att säga, kunna vara så att någon själ kan ha valt det här själv. Valt att i det här livet vill jag uppleva att känna mig i fel kropp med fel kön. Och då tänker man kanske reflexmässigt, nej, vad står hon och säger? Ingen kan väl välja självmant att ha det jobbigt. Men jo, det är faktiskt så vi som själar jobbar. Inför alla liv så planerar och bestämmer vi en massa jobbiga saker, utmaningar, prövningar, problem som vi ska försöka tackla och ta oss igenom. Och det gör vi för att vi vill ha potential att utvecklas. För det är när man har det som allra jobbigast som man har som allra störst potential att utvecklas som allra mest. Det gör ont när knoppar brister, som Karin Boye skrev. Det stämmer väldigt bra. För det gör väldigt ont och det är väldigt jobbigt att utvecklas. Och det är samma sak i det scenariot. Att i det vanliga medvetna så kommer inte vi ihåg vad vi har valt. Vi kommer inte ihåg det som har hänt innan. Och ett tredje scenario skulle kunna vara att själen har tagit på sig som uppgift. Tagit på sig som uppgift att utmana de här stereotypa könsnormsmallarna som jag nämnde tidigare. Att utmana och sudda ut dem. Att hjälpa till att göra det. Att gå i bräschen för att skapa ett öppnare sinne hos mänskligheten. Och ett fjärde scenario skulle kunna vara de här 3 första scenarierna i en kombination. Men det finns som sagt säkerligen massvis med olika scenarier då det gäller det här. Och jag vill betona att jag inte på något som helst sätt menar att det är fel att känna så här. Eller att någon som känner så känner fel. Absolut inte. Det här finns och existerar. Alltså är det meningen att det ska finnas och existera. Och vem vet, det kanske är meningen att många av oss själar någon gång ska uppleva det.
Så om vi inte upplever i det här livet, då kanske vi redan har upplevt det i något tidigare liv. Eller så kanske vi kommer att uppleva det i något kommande liv. Vem vet? Och jag vill verkligen också betona att jag inte på något som helst sätt förringar eller förminskar någon endaste individs upplevelse och känsla om att befinna sig i fel kropp med fel kön. Absolut inte. Tvärtom. Ni har alla min djupaste och varmaste medkänsla och förståelse. Upplevelser och känslor är på riktigt och förtjänar verkligen kärlek, medkänsla, förståelse och att tas på största allvar. Så massor med kärlek från mig till er. Vi är alla kärleksfulla själar. Varendaste människoindivid på detta jordklot är i grund och botten, i essensen, en kärleksfull själ. Men hur kan det då komma sig att det finns så mycket våld och elände och dåliga beteenden på det här jordklotet? Ja, det är ju såklart en väldigt komplex fråga. Och det finns säkert massvis med olika variabler som medverkar och inverkar till det. Men min uppfattning är att det som i grund och botten orsakar det är känslomässiga sår. Känslomässiga sår som huserar i vårt undermedvetna. Vilket gör och innebär att vårt vanliga medvetna inte riktigt har koll på det. Känslomässiga sår som skapar känslomässiga blockeringar och känslomässiga obalanser. Känslomässiga sår som vi har samlat på oss i alla de massvis av liv som vi har levt. Där vi har upplevt väldigt jobbiga saker och trauman. Och där det har bubblat upp en massa känslor inom oss som vi inte riktigt har lyckats reda ut. Känslor som har bubblat upp både av att vi själva har blivit utsatta. Men också av att vi själva har utsatt andra. Vi har inte bara varit offer. Vi har också varit förövare. För de här känslomässiga såren har gjort så att vi har byggt upp som en mur av rädsla som vi skyddar oss bakom och gömmer oss bakom. Och rädsla visar sig tyvärr ofta i form av ilska. Och nu menar inte jag att alla med känslomässiga sår springer omkring och gör en massa hemska och våldsamma saker och beter sig väldigt dåligt. Känslomässiga sår har vi i princip alla, mer eller mindre. Och de flesta av oss, majoriteten, beter oss ju ändå hyfsat bra. Utan det jag menar är att anledningen till att det finns de som gör en massa våldsamma och hemska saker och beter sig väldigt dåligt i grund och botten är känslomässiga sår. För den här muren som vi har byggt upp, den avskärmar oss väldigt mycket från oss själva och från vår själ, från vår sanna essens. Och den gör också så att vi förlorar kontakten med det vi kommer av och tillhör, universum. Vi kommer ifrån både oss själva och det vi tillhör. Vi hamnar lite vilse kan man säga. Och då finns det risk att man lite grann tappar begreppen om vad som är rätt och vad som är fel. Och mer om det här
om känslomässiga sår och känslomässiga blockeringar och lite tips om hur man kan läka de här såren och lösa upp de här blockeringarna kommer jag också att prata om i något annat klipp framöver. För det är dags nu! Det är dags nu för mänskligheten att läka de här såren. Att förlåta oss själva och andra och lägga den här känslomässiga smärtan bakom oss och blicka framåt mot en mer kärleksfull framtid. Det är dags att hitta tillbaks till oss själva och vår själ, till det vi är och vår sanna essens. Och att återupptäcka vår enorma potential. Och det är dags att återuppta kontakten med det vi kommer av och tillhör, universum. Och vad är universum då? Ja, mina teorier om det kommer jag kanske också att prata om i något framtida klipp. För det är hög tid nu. Så låt oss se förbi det yttre och det ytliga. Låt oss se förbi våra kroppar lite grann. Och låt oss se förbi vad de kropparna har för något mellan benen. För när allt kommer omkring och i det stora perspektivet och sammanhanget så är det faktiskt tillfälligt. Vi har ju alla levt i både kvinnokroppar och manskroppar. Jag är i kvinnokropp i det här livet. Men i nästa kanske jag är i manskropp. Så låt oss se förbi det lite grann. Och låt oss glutta lite grann på varandras själar. Låt oss se varandra för de fantastiska, kärleksfulla själar vi i grund och botten är. För om vi skulle göra det, då tror i alla fall jag att vi kommer att få en mycket mer kärleksfull värld. Tack fina, fantastiska, kärleksfulla själ för att du har tittat på det här klippet. Och du är varmt välkommen tillbaka för att titta på mina kommande klipp om du vill. Det skulle göra mig superglad. Sköt om dig och ha det så himla gott. Hej svejs!